41, 46, las ekahunan 3x minus x är lika med 18, börjar med den. 3x minus x är lika med 18. Då den här blir bara 2x då, är lika med 18. Vi där har vi både led med 2. Så får vi x är lika med 9. Ska ta b. Där har vi 3x, subtraherar med 3, är lika med 54. Den här är ingen x, så vi kan inte göra samma sak som vi har gjort i a. Däremot, vi kan addera med 3, båda led. Så har vi 3x, är lika med 57. Då där har vi båda led med 3. Så har vi x är lika med 1, 27, 19. Vi kan testa om vi har gjort så 3 multiplicerar med 9, så tar jag med 9 är lika med 18. 27 multiplicerar med 9 är lika med 18. Det är det. Den andra, vi har 3 multiplicerar med 19, så tar jag med 3 är lika med 54. 19, så har vi 57. 27 plus 30, 57. Så tar jag med 3 är lika med 54. Då blir det rätt. Det här är rätt. Den här också är rätt.